town? Tja! Oj, stör jag? Nej, nej, absolut inte. Tja! Tja, men vad bra. Jag vill bara säga tack så mycket för en jättebra spelning. Ni är verkligen jättebra. Vem du? Alex. Felix. Lou. Felix. Yeah. Felix. Sam. Felix. Alex. Får du verkligen vara ute så här dags? Ja, men det ska nog gå bra. Jag håller också på med musik. Kul. Jag tyckte jag kände igen dig. Vad kör du? Alltså, vad ska man säga? Typ singer-songwriter, för att spela gitarr och så. Shit, vad fett! Alltså, det är jätteroligt, men det måste vara jättekul liksom, bara med ett gäng. Ja. Liksom spela med sina kompisar. Ja.